Hallå allesammans och välkomna till fredagsspecialen denna afton. Och vi öppnar med att visa min nya kyrka som jag har fått som överraskning idag när jag kom hem. Och så har jag satt upp resten av min julbelysning och min lilla röda julstjärna såklart. Den ska ju också vara med. Och sen så ser ni här uppe så har jag ju min snygga belysning också. Då så, över till mig själv. Ja, här har ni mig och välkomna som sagt. Denna veckan har varit mycket rolig. Vi hade fotboll på torsdagen som vi har. Fritidsledarutbildningen 1 och 2 då. Och sen har vi haft bland annat, elevråd har vi haft. Vi har diskuterat julshowen som börjar komma upp. Och jag ska vara med i den faktiskt. Jag var inte med i Halloween-showen, men nu så kan jag vara med. Och så kommer det också en spännande nyhet i veckan som kommer. Och det kommer jag tala om för er lite senare i veckan. Eller visa er så får ni väl själv se vad som är nytt. Men det blir riktigt roligt och jag längtar mycket till det. Och nästa helg så ska vi också till Peter Karlsson och de blå grodorna. Och detta band har vi följt väldigt, väldigt länge. Och vi har snart gått på alla hans konserter. Vi åkte till och med från Växjö till Malmö tror jag det var. Och såg samma show för vi tyckte det var så bra första gången. Men nu ska vi alltså dit igen och det är antagligen en ny show och alltihop. Så att det blir riktigt roligt. Och så får vi se hur det blir där uppe i Stockholm. Men det är senare. Och vi ska ha lite bjudning på söndag och fira lite advent. Och i skolan så har de såklart tänt första adventljuset redan idag. Men vi lugnar oss lite till det verkligen är advent. Och sen så har vi bestämt några på skolan att vi ska ha lite julklappar för ett visst pris då som man ska ge varandra. Så att nu får jag fundera. Och så är det ju både J och så är det en annan kompis som fyllt år här och så var det en i klassen som fyllde år idag. Så ja, jag får vänta till sommaren. Men det var allt för mig den här gången så bara ni får det så bra och jag får det så bra så är jag nöjd. Och förresten vi tackar så jättemycket för era kommentarer som har börjat rulla in här om hur bloggen är. Och det är riktigt roligt och får oss taggade och fortsätta. Men då det är bara att kommentera in och var gärna med på den här tävlingen som jag har ibland med vart man är. Då är det bara att gissa in, det gör inget om man har fel, det gör ingenting om man har rätt heller. Men då sa, bara ni får det så bra och jag får det så bra så är jag jättenöjd. Hej då!